Informationen gick inte så bra. Samtidigt som Lalouche tar sig en till expansion i den här klockan 12 starting positionen i vanliga fall. Och nu lyckas även Goldie smyga in med sina Hellions i den här övre expansionen och tar ut samtliga drones här, ser det ut som. Endast en Infestor som försvarar även den här gången. Det räcker dock för att stanna de här Hellionsen, så han kommer bli av med sina bilar mot de här 3-4 hydraliskerna som kommer. Men ett riktigt bra dropp det från Goody. Lalouche var nog inte riktigt med på den. Skulle nog ha dratt bort sina drones där. Ser också att Lalouche i sin tur försöker harassa mot Goodys mainbase med sina roaches. Och även än en gång high ground här, men de här vikingarna är väldigt effektiva på att ta ut både overlords och sen sätta sig ner på mark och ta ut enstaka hydralisker som har lyckats sätta sig på kullen. Men i det här läget rensar även Lalouche upp stenarna för sin guldexpansion och har tagit en riktigt bra kontroll över kartan just nu. Så Goody har ett svårt läge skulle jag vilja påstå. Han måste få ut sin bas och kunna ta den här guldexpansionen själv om man ska fortsätta vara i matchen. Tär han på tre baser funkar alldeles ypperligt mot Zerg, men just nu alltså på två mot snart fyra baser, och det kan bli lite för tungt skulle jag tro. Ja, vi får se hur snabbt Lalouche får igång sin fjärde bas här. Och Lalouche som alltså tappade en hel del i flertalet av harasses som Goody har gjort, har ändå lyckats hålla hyfsat bra kontroll och negerat de vinster Goody har gjort genom bra spel med sina egna drops. Och nu ser vi att vikingarna rör sig också här för att eventuellt göra en liten harassment på den där övre positionen klockan 12 här, som Lalouche nyss har dragit igång. Ja, han har endast en roach och lite infestors vid den basen där, så vi får se hur han kan hålla emot det. Och nu är Goody någonting som jag tycker faktiskt är ganska smidigt på den här kartan, att han sätter ut sin command center mot den här ö-expansionen istället för att rensa upp mot gulden. Lite svagare expansion kanske, eftersom man får mindre resurser, men det är lättare att försvara den. Se att han också snabbt bygger upp ett torn där för att förhindra eventuella drops. Och kommer säkerligen även av vikingen för att skydda det där området. Och jag vet inte om det räcker tyvärr. Vi ser att Lalouche tänker även ta sin ö-expansion, och det är ju det här som är lite lustiga om man säger så med Lost Temple, att de här ö-expansionerna när man spelar åtminstone sån här controlling games som det här är med Terran framförallt, så kan man bruka dem där. Vi ser också hur lång tid det tog för Goodies Hellions att ta ut endast en Roach. Nu rör de sig alltså mot en konfrontation här skulle jag vilja påstå, där Goody och Lalouche kommer och stöta ihop. Och jag vet inte om Lalouche har nog med enheter, jag vet inte hur han ligger till med uppgraderingen heller. Det ser ut som att han kommer och ha svårt för den här typen av anfall. Han har inte riktigt på med Roaches än så länge. Han fyller på med mer Infestors. Han är väl en tor i bunten där nu, Goody, men han använder sina Infestors bra för att stoppa upp Goodys enheter här. Spottar ut massa infested terrans där också. Se om de gör någon skillnad där nere här. Ja. Ja, nej, det stoppade han upp bra det, Lalouche. Jag tyckte inte det såg så där jättejämnt ut i den fighten, men jag trodde Goody skulle lyckas komma mycket längre än så, eventuellt ända fram till guldexpansionen åtminstone. Men han kom inte alls så långt. Nej. Och vi ser att Lalouche missar att de här Hellionsen är på väg in mot hans expansion. Och så får vända om. Lyckas ju reda ut det ganska bra ändå.
Och nu har alltså, jag skulle vilja påstå att Goody hade behövt att komma nästan hela vägen fram till den där guldexpansionen. För att ha en chans i den här matchen. Men vi får se, Lalush gör sitt signaturdropp. Han har några sådana här spel som han gärna vill använda sig av. Framförallt spelar han ju kartan här, skulle jag vilja påstå. Har 9 stycken overlords. Fullmatade med enheter som han kommer att slänga ner förmodligen i någon utav godisbaser. Om man tittar på enhetsantalet också och resurserna så ser det ju riktigt bra ut för Lalush i det här läget. Ja, han ligger helt klart före här faktiskt. Det är lustigt med de här roacherna som har fått stått i basen hela matchen alltså. Ja. Vi ska ner den här refinerin igen. Ser ut som att Goody kanske kan lyckas ha kvar den här expansionen. Väldigt många SCV som reparerar. Tyvärr så han klarade de inte av att reparera fort nog. Även resurserna synade för Goody där. Ja, nu får vi se vad Goody kommer göra här. Han försöker ta sin guld, men har inte... Ja, nu gör han en transfer till den. Och då går alltså Goody till motanfall, och det här gillar jag inte riktigt om jag ska vara helt ärlig. Visserligen har väl Lalush inte riktigt alla enheter på plats, men... Han inser nog att det är nu eller aldrig i princip. Han kommer så pass långt efter. Men han har samtidigt tappat sin guldexpansion och det finns läge att bygga upp en större armé. Visserligen har Lalush spritt ut sin armé och är kvar på ön här med sina enheter, men ni ser också hur Lalush bara kör över Godis armé och Godi GG är också i samband med det. Så det hade nog gått att göra lite längre matcher det här för Godi, men jag har svårt att se att han hade vunnit åtminstone. Men stabilt spelat av Lalush, vi går vidare till game nummer 3.